Nej, men hej Henrik Henriksson, välkommen till Stora Leverantörsdagen. Tack så mycket. Hur känns det? Jo, det känns lite synd att inte vi kan träffas i Göteborg som vi brukar göra. Det brukar vara en rolig resa och ett roligt tillfälle att träffa folk i industrin. Så det känns lite synd, men hoppas att det här kan bli lika bra säkert, inte digitalt. Det är lite grann det nya sättet att kommunicera så. Ja, vi har förstås massa frågor till dig och vill veta lite mer. Närmare 600 stycken som tittar på det på länken och sådant nu då, och sånt, och de vill ju veta grejer. De är många leverantörer och sånt, är både till er och till era konkurrenter och runt om i Sverige och inte minst utomlands också. Hur är nuläget för Scania så här hösten 2020? Pandemin har satt sina spår, förstår jag. Och sen produktionen har väl kommit igång, vad vet? Precis. Nej, men när det gäller pandemin så är det väl så att just nu känns det en viss risk när det gäller en andra våg. Och vi förbereder oss väl på att det kan komma störningar i vårt produktionssystem. Om det kommer delvisa nedstängningar utav länder eller regioner i Europa framförallt. Det känns som att vi lever lite grann i ett annat läge här i Sverige när man är nere på kontinenten. Så det är väl liksom covid-situationen. Annars så tycker vi har hanterat på ett bra sätt som bolag, både nedstängningen och komma igång snabbt. Stort tack till alla våra leverantörer som gjort ett fantastiskt jobb. Det hade inte varit möjligt utan det, och en tajt dialog och kommunikation kring det här. Så att på så sätt så känns det väl ändå som att med risken för en andra våg som vi får vara beredda på, så känns det ändå stabilt, skulle jag säga, tycker jag. Det känns, och tittar vi på den globala verksamheten så är det väl framförallt kanske våra kollegor i Latinamerika och Brasilien som har det rätt jobbigt och tungt just nu. Men när det gäller efterfrågan sen så är det väl så att den kommer tillbaka ganska snabbt. Vi pratar egentligen om det omvända roten ur-tecknet liksom, så att vi kommer tillbaka i ett väg ganska snabbt med planer ut på en lägre nivå. Och där känner jag väl att vi är nu, plus att det fanns väldigt mycket motståndskraft i vår orderbok som gör att vi tar med oss en ganska stor orderbok nu in i hösten. Och så att jag tycker nu att marknaden är starkare än vi hade förväntat oss. Och en stark orderbok, vilket gör då att vi höjer tempot ganska rejält här nu under hösten. Men känner också att det där kommer vi liksom kunna hålla i under nästa år. Så det känns inte som det är liksom en peak, utan nu går vi upp till en nivå där vi sätter oss som vi känner det där 2021 kommer till ligga. Så att, hur ser det ut jämfört med 2019 om vi går tillbaka ett år innan de här händelserna? Det är väl en bra referens. Det är väl så att det är fortfarande så att vi är lägre än 2019. Det skulle jag säga. Men jag tror det är inte så illa som det kändes varken liksom i maj, juni eller jul, utan det känns som att vi kommit in i hösten med en starkare efterfrågan. Och jag tror det har att göra med att det finns väldigt mycket pengar på bordet utifrån politiska insatser att stimulera tillväxt i hela världen. Räntorna är fortfarande låga och bränslepriserna är låga. Det är bara pengar, våra kunder tjänar pengar. Och så ser vi från de uppkopplade fordonen att de kör mycket kilometer egentligen över hela världen. Om man bortser från långfärdsbussar så kör nu våra kunder med mer kilometer per dag än vad man gjorde i januari och februari. Så att det visar liksom att, och det var inte bara liksom en kort återhämtning efter krisen, utan den är ganska konstant. Så jag tror att vi förväntar oss att det kommer successivt bli starkare. Och jag tror vi har nu ett par ganska fina år framför oss när det gäller den ekonomiska utvecklingen i världen. Det tror jag. Alla de här stimulanspaketen, när det ska sättas i kraft, då det måste ta fart. Liksom. Vilka segment är det som rör på så ordentligt? Du säger att det tar fart lite grann ekonomin här nu och sådant. Är det bygg- och anläggning eller är det fjälltransporter? Eller vad är det? Det påverkar ju modellutbud och sådant också. Ja, alltså fast moving consumer goods kan man säga rullar på starkt. Det gör det. Jag menar, jag tror konsumtionen ligger uppe, fast mönstret är kanske lite annorlunda. Vi handlar mer på nätet än i butiker och så här. Så där rullar det på starkt. Den agriculture-sektorn, alltså jordbrukssektorn globalt, känns också stark. Framförallt kanske i Latinamerika, men även i Europa. Tittar vi på bygg- och anläggning, ja, samma sak där. Och där tror vi kommer att se ännu mer med de stimulanserna som kommer i infrastruktur. Automotive-sektorn som är ganska stor i Europa har väl inte riktigt kommit igång på samma nivå som tidigare, men inte långt ifrån. Så jag tror även den sektorn rullar på bra. Så att egentligen där vi ser det stora droppet, det är ju långfärdsbussarna. Där det är bra. Men i övrigt så tycker jag det är positiva signaler överlag.
och faktiskt också ganska jämnt utifrån ett internationellt perspektiv. Det är ingen region som känns som att den sackar efter. Nu är inte vi verksamma med våra lastbilar och bussar i Nordamerika, men liksom övriga delar av världen känner jag att liksom, där vi finns är det stabilt. Ja, det är viss tillförsikt inför framtiden här. Definitivt, ja. Definitivt. Det händer ju mycket nu. Man vill gärna uttrycka att pandemin som har varit, det kan vara också någon form av inledning till ett systemskifte också när det gäller transportnäringen och sådant. Hur tänker ni på hållbarhet och vad gör ni för någonting? Ja, vi bestämde ju för några år sedan tydligt att vi ville ta en position och driva skiftet mot ett mer hållbart transportsystem på Scania, och känner att vi har lyckats väldigt bra med den resan att bygga ett starkt purpose eller syfte i bolaget som gör att vi har en otrolig kraft i organisationen nu, i varje enskild medarbetare och tillsammans med våra leverantörer också. Att vara med och bidra till den här förändringen. Både när det gäller att ta fram nya produkter och tjänster som är mer hållbara, alltså vårt erbjudande, men också sättet hur vi själva jobbar i våra egna processer. Så att jag tycker vi har ett bra momentum och börjar se också, tycker jag, en helt annan efterfrågan från våra kunder. Tidigare var det väl kanske att man ville liksom testa lite grann, men nu kommer det krav framförallt från transportköparna mot våra kunder då, transportörerna, att antingen när det gäller emissionssteg eller när det gäller CO2-utsläpp eller när det gäller biodrivmedel eller när det gäller elektrifiering, att man skickar signaler att man vill ställa om. Så jag tycker där kommer vi säkert att få en acceleration också av de här initiativen som kommer för att återstarta liksom ekonomin. Ta Green Deal i Europa till exempel. Det kommer till att skapa förutsättningar till en snabbare acceleration. Och det behöver vi. För att jag tror att det här är ju en av de största utmaningarna som mänskligheten står inför. Men den kommer i så små steg och gradvis att det är svårt att göra den gripbar. Och jag tror på något sätt så har den här krisen med covid-19 gjort att ändå skapat en sense of urgency som vi kan översätta till klimatutmaningen också. Så där tror jag att vi kommer till att se en snabbare utveckling. Efterfrågan på de här typen av produkterna, viljan att ställa om som behövs inte bara för oss som tillverkare utav fordonen, men även transportköparna, politikerna. Framförallt hur man lagstiftar. Vi behöver investera tungt i infrastruktur för laddning utav elektriska fordon. Vi behöver investera tungt i infrastruktur för produktion utav hållbara biodrivmedel. Allt det här kan hända nu. Jag tror viljan att jobba tillsammans mellan industri och politik och akademin och liksom alla stakeholders och få till en förändring, den finns där idag på ett annat sätt jämfört med för bara ett år sedan, skulle jag säga. Ni satsar ju massivt på elektrifiering av fordonsflottan. Ja. Var befinner ni nu och vad är planen framåt? Ja, när det gäller elektrifieringen så är det väl så att vi har alltid haft ett fokus på här och nu. Jag vet om att det är alltid spännande och kul att prata om framtida teknologi och liksom vad som kommer runt hörnet. Men för oss är ju sättet att vrida om till hållbar transport och bygga mycket på att just nu att ställa om till hållbara biodrivmedel. Biogas, bioetanol och biodiesel eller HVO, FAME. Det är vi duktiga på i Sverige. Vi måste sprida det till andra delar av världen, att det här är inget hokus pokus, utan det här är det snabbaste sättet att ersätta fossila bränsle, inte bara i nya fordon vi levererar ut, utan det här kan vi stoppa in både i Scania och våra konkurrenters fordon 5-10 år bakåt i tiden. Då får du en momentan impact. Utöver det då så kommer elektrifieringen, och där har vi precis nu i höst då startat försäljningen utav våra batterielektriska första serieproducerade lastbilar, och i början då på januari så börjar de att liksom rulla ur produktionslinjen. Och det är ju fordon upp till 29 ton, det är 2- och 3-axliga. Det är ju framförallt för regionaltransport och transport i städer. Och det är väl där vi ser att intresset från våra kunder är störst, och där också business caset för våra kunder liksom lönar sig att köpa de här batterifordonen. Och där det också finns möjligheter till infrastruktur för laddning då. Så, och det är därför vi valde att lansera nu. Tidigare har vi inte sett riktigt att det har liksom varit lönsamt för våra kunder i några större segment. Men nu ser vi, där är ett tydligt segment.
Men vi ser också att vi kommer att lansera nya elektriska produkter då varje år som kommer till att bredda egentligen användningsområdet och inte långt bort. Det är inte långt bort till vi kommer till se heller liksom fordon för långa, tunga transporter även i Sverige. Det som krävs då... Men långt bort, är det 5 år vi säger då? Nej, det är kortare än så. Nej, det är det. Utan det är egentligen som vi behöver för att det verkligen ska funka för våra kunder och vara lönsamt för dem. Det är ju att vi bygger ut infrastruktur för laddning. Och då är det inte själva stolpen som är det svåra, liksom laddstolpen, utan det är ju att underliggande så har vi ett föråldrat nätverk, ett elnät i Sverige och i stora delar av Europa. Så egentligen det vi behöver göra det är bygga nya ledningar. Vi behöver bygga nya stamnät kan man säga. För att ska vi ställa om till exempel transportsektorn i Sverige så kommer vi behöva någonstans 25-30 terawattimmar för persontransporter och tunga transporter. Visst, vi kan säkert producera den där strömmen och effekten, men den finns inte tillgänglig på de ställen där våra kunder vill ha det. På sina depåer och längs med de stora motorvägsstråken. Där måste vi liksom få till en utbyggnad. Men rent tekniskt när det gäller produkterna så batterierna och deras förmåga och hur mycket batteri vi behöver ta med oss för att kunna hantera långa transporter, det är inte långt borta. Det är inte, utan den utvecklingen går väldigt snabbt. Den här omställningen också, vad har den för konsekvenser sett till leverantörer, alltså leverantörsled och efterfrågan på nya komponenter och inte minst tjänster också? Ja, mycket bra fråga. Alltså här måste ju stora delar av vår industri och underleverantörssektor liksom ställa om. Men tittar vi på det intresse som finns att vara med på den här resan så är det ju liksom alla är uppe på tå. Alla vill vara med och liksom ställa om det är en start, liksom om det är en generator eller om det är en vattenpump eller vad det är, så liksom små komponenter till stora komponenter som batterier och battericeller. Det finns en vilja att vara med och satsa i den här tekniken. Och jag tror inte vi kan göra det själv som fordonsleverantör, allt det vi kanske har gjort traditionellt sett. För att vi ska ju behålla liksom den nuvarande affären också. Och så ska vi lägga till egentligen nya bitar i vårt Lego-system, på Scanias modulsystem då, i form av elektrifiering. Då behöver vi jobba ihop med våra leverantörer. Och där tycker jag att vi ser ett starkt intresse. Och ett exempel, jag menar, det är ju också stora satsningar som görs till exempel utav Northvolt då, att bygga upp produktionskapacitet för gröna batterier. Där tror jag att vi har en möjlighet som nation också i Sverige och hela underleverantörsstrukturen att bygga starka kluster kring elektrifieringskomponenterna också. De möjligheterna finns definitivt. Har det kommit in nya leverantörer? Alltså, vi pratar egentligen om en helt ny lina för att bygga då elektrifierade fordon. Ja, till viss del gör det väl det, men alltså när det gäller battericeller och sånt där givetvis, men när det gäller sen att man ska stoppa in de här cellerna i en modul och sen göra en pack av modulerna till exempel då är vi tillbaka till många utav våra liksom partnerskap som vi haft med leverantörer under många år. När det gäller auxiliary systems liksom runt den här elektrifieringen också, så är det ju väldigt mycket de partners som vi jobbat med i många år också. Sen är det mycket mjukvara. Där jobbar vi ganska mycket med det själv. För det är väl där på något sätt som kanske man kan göra en differentiering på produkten och också skapa sig konkurrensfördelar. Både när det gäller liksom räckvidd och performance och livslängd. Men mycket av det här handlar om att göra partnerskap. Och det som kanske skiljer sig är att jag tror att när man gör teknikskifte som kring elektrifiering eller självkörande fordon så måste vi vara tidigt ute och testa med våra kunder. Och då tror jag det som ställer krav då på partnerskapen med våra underleverantörer är ju att vi kan göra korta små serier ganska snabbt. Som kanske ibland får en möjlighet att skala, men ibland inte. Och det här kräver, tror jag, en annan typ av relationer man har haft historiskt sett. Jag tror där måste man spela mycket mer med öppna kort. Man måste ha en helt annan transparens och öppenhet. Man måste se till att vi jobbar tillsammans med våra leverantörer mycket tidigare i utvecklingsstegen än vi har gjort kanske historiskt sett.
gå ifrån det här liksom kund-leverantörsförhållandet och snarare liksom sitta i samma rum och köra ihop liksom. Det tror jag kommer till att bli en förändring i vårt arbetssätt här. För ni är ju kända egentligen att jobba väldigt mycket in-house och samtidigt jobba väldigt tätt med leverantörerna. Ja, jo det är sant och jag tror att det är... Men jag tror också att vi har under de senaste 10 åren så har vi dragit hem väldigt mycket av vår sourcing, skulle jag ändå säga, mot Sverige. Den här nya lastbilsgenerationen vi rullade ut för ett par år sedan var ju ett stort steg där vi liksom plockade hem mycket av sourcingen både till Europa men framförallt till Sverige. Och det gör ju att vi ligger väldigt nära och vill jobba nära tillsammans med våra kunder. Sen har vi väl i sig, vi har en tendens att ta arv på Scania att man tycker att vi vill göra mycket själv. Men det bygger i grunden på att vi väljer liksom ut vilka teknikområden som vi känner här måste vi sitta på egen kompetens och kunnande. Och här kan vi och här snarare kan vi lägga ut hela arbetet och de här områdena måste vi jobba inom form av partnerskap. Men ni har ju en liten form av egen transformering också. Ni vill ju sälja då transportlösningar, alltså med en transportleverantör, ungefär som personbilstillverkaren blir mobilitetsleverantör. Just det. Ni har lite spännande projekt på gång där också, med speditionsverksamhet och vad jag vet. Ja, alltså vi har ju vi har det vi kallar vårt transportlaboratorium där vi då kör egentligen både våra egna fordon och våra konkurrenters fordon för att lära oss liksom, dels hur de är när det gäller operationell kostnad men också att vi ska förstå begränsningarna och möjligheterna i att bedriva liksom ett in-house åkeriverksamhet. Det har vi gjort nu i 10-15 år och det har vi lärt oss väldigt mycket, samlat på oss väldigt mycket kunskap. Men det har också varit ett sätt för oss att göra långtidsprover med våra komponenter och våra lastbilar och bussar. Så att, och det tror jag att det tillsammans med egentligen all den data som våra kunder samlar in då från sina uppkopplade fordon som delas tillsammans med oss ger ju en god grund för att liksom bättre förstå egentligen hur ska produkterna utvecklas i framtiden. Och jag tror någonstans så kommer vi ju in så småningom också i en gråzon där när vi börjar leverera förarlösa fordon och autonoma fordon. Så är det ju frågan liksom, var går gränsen liksom i överlämnandet utav en produkt och en tjänst då? Liksom, är det att man lämnar nycklarna bara och ett login password eller är det att vi sitter tillsammans i ett kontrollrum och kontrolltorn och kör transporterna? Det här kommer vi förmodligen att behöva utveckla tillsammans med våra kunder framåt. Och då tror jag också den här kunskapen att förstå lite grann bättre våra kunders verksamhet kommer att vara väldigt nyttig. Det kommer att göra att vi kommer snabbare upp på banan. Ni går in mer för att vilja då sälja transportlösningar. Vad gör ni för någonting och vad innebär det? Ni pratar dela lastbilen och köra en dygnet runt och sådant. Nej, men det vi gjorde för några år sedan det var att vi startade ett bolag som heter Lutz och som idag bedriver verksamhet i Sverige men framförallt i Latinamerika och i Kina. Och det är ett bolag som egentligen bedriver transporttjänster inom gruvnäringen, inom jordbruk och inom skogsbruk. Och det är för att egentligen att vi ska kunna bättre förstå logistikflödena och egentligen hur man tillhandahåller en transporttjänst. Dels för att vi ska kunna bygga bättre produkter och tjänster men också för att vi behöver lära oss den här typen av logistikverksamhet. Man kan säga att det är ju repetitiva flöden, alla de här flödena. Du går fullt i en riktning och tomt tillbaka. Och det är väl i de flödena som vi tror, framförallt i gruvan då och kanske i hamnar, som de autonoma fordonen kommer att komma först. Och då behöver vi ha den här förståelsen hur den här verksamheten fungerar, vilka risker det är, vilka typer av kontrakt gäller. För att vi så småningom ska kunna tillsammans med våra nuvarande kunder då tillhandahålla en helt autonom plattform. Vi tror inte det kommer till att funka bara liksom leverera ett fordon och så kör man, utan vi tror att vi måste tillhandahålla liksom en hel mjukvarulösning som är integrerat in i kundens operational system.
till exempel i gruvan. Och då behöver vi förstå det här, och det är det vi lär oss genom det här lotsbolaget. Som då egentligen samlar på sig kunskap som vi kan använda framförallt i mjukvaruutvecklingen när det gäller det gränssnittet där våra kunder kommer ha i sitt så kallade kontrollrum. När de sitter och tittar på att köra då autonoma fordon och flytta gods eller människor från A till B. Så att det har varit ett strategiskt väldigt bra val, det har det. Och vi har lärt oss massor till det som vi kan använda i vår dialog tillsammans med våra kunder. Vilket Scania ser vi om vi träffas här 2030? Ja, jag tror, för det första hoppas jag då att då har vi ju verkligen ställt om till hållbara transporter. Jag tror att fortfarande en stor del utav fordonen vi levererar ut är med förbränningsmotorer, fast de går på förnyelsebara biodrivmedel. En stor del utav våra produkter är elektrifierade, en riktigt stor del, globalt skulle jag säga. Jag tror att vi vid det tidpunkten har autonoma fordonssystem framförallt ute i gruvor, i hamnar, kanske även hub-to-hub. Där vi tillsammans med våra kunder har flyttat fram våra positioner. Jag tror våra kunder har tagit en större del av sina kunders verksamhet och ansvar, både när det gäller operations och risk. Och samma sak har vi gjort. Men vi gör det tillsammans där vi tillhandahåller kanske mer utav transportlösningar tillsammans med våra kunder än vi gjort tidigare. Där vi försöker flytta oss framåt till att erbjuda mer värde egentligen som företag. Och jag tror också att vi kommer till att ha förmodligen ett mycket tajtare samarbete där vi har integrerat oss själva mycket mer med våra underleverantörskluster. Både när det gäller våra liksom supply chains, att de är uppkopplade och sammankopplade, att vi har mycket bättre informationsspridning. Men också att när vi utvecklar produkterna så gör vi det mycket mer från början tillsammans. Och förmodligen gör vi det tillsammans med våra kunder eller kanske till och med kunders kunder. Det ser jag framför mig, ett mycket mer agilt arbetssätt. Det låter väldigt spännande. Jag hoppas att vi möts om 10 år igen. Tack så mycket för att du kom till Sverige Äventyrsdagen, Henrik. Tack.